Beef nummer 3, lösa kohunen, svara exakt. Så har vi 4 stycken där. Vi börjar med A. X upphöjt till 3. X upphöjt till 3 är lika med 3x. Jag ska samla alla som har x och så drar jag båda led med x. Med 3x menar jag. Så har jag x upphöjt till 3 så drar jag med 3x är lika med 0. Den här är 0. Nu har jag gemensam faktor som är x. Så har jag x upphöjt till 2 så drar jag med 3 är lika med 0. Nu har jag 2 faktorer. Då har jag den första nu x är lika med 0. Alltså den här är lika med 0. Och den andra, den här hela den här, ska vara lika med 0. Så har jag x upphöjt till 2 subtraherat med 3 är lika med 0. Så om jag adderar båda led med 3, så har jag x upphöjt till 2 är lika med 3. Tar jag roten ur av båda, så har jag x är lika med positiv negativ roten ur 3. Så om jag skulle svara på frågan här på lösningen eller rötterna, så har jag x sub 1 är lika med 0, x sub 2 är lika med roten ur 3 och x sub 3 är lika med negativ roten ur 3. Eller vilken ordning som ni vill. Så om ni vill börja med det minsta, alltså negativ roten ur 3, som x sub 1, det går bra också. Okej, ska vi ta B. Då har vi e upphöjt till x är lika med 3. När vi har e som bas, då behöver vi ln. Så om vi tar ln av naturlogaritmen heter det. Naturlig logaritmen. Ln, e upphöjt till x och ln 3. Så om vi tar ner x nu då, x ln av e är lika med ln av 3. Och den här är 1. Ni har lärt det. X är lika med ln av 3. Vi skulle svara exakt så det är okej att svara så. Ska vi titta på C. Log x är lika med 3. När vi har log då behöver vi 10. Bas 10. Så 10 upphöjt till log x. Och det är lika med 10 upphöjt till 3. Klart. Och den här, de tar varandra, den här, så har vi bara x är lika med 10 upphöjt till 3 är 1000. Okej, vi tittar på d. Så d där är 3 upphöjt till x är lika med 10. När ni har x som exponent, ni behöver logaritmen, så har vi log av 3 upphöjt till x är lika med log av 10. Okej, och då går den ner. Så har vi x log av 3 är lika med log av 10. Men log av 10 är 1. Jag har lärt den. Men om ni vill, jag vill förklara här. 10 upphöjt till annan. Definitionen säger så här. 10 upphöjt till x är lika med i om och endast om x är lika med log av i. Så om vi har nu, så bara skriva här. Om vi har nu 10 upphöjt till 1 är lika med 10. Så vårt x är 1, så har vi 1 är lika med log. Vårt i är 10, här är 10. Log av 10. Så det är lika med 1. Så har vi bara x log 3 är lika med 1 där nu då. Så dividerar vi båda led med log av 3. Vi ska svara exakt så ni behöver inte tänka på miniräknare. Log av